Tjena. Hör, grabbarna, säger att jag har gått in i simmet? Ja visst, det är bara polo för hela tvååringen sådär. Vi är med i hela bandet, både tjossarna, Perkla, Dröbaka, Sillen och Lullull och Bostis. Det är ganska Bostis. Bostis, ja. Hornsgatans Janga Vine. Ja visst. Så klackis sådär, men alla alldeles under is och sådär. Lämpar sig mera för vinterpolo och sådär. Nej, det vet jag. Jag har gått in för kvarterserie i Vattenjöms. Vi skvalpar för fullt varje helgfri måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag sådär. Så det svallar vågorna i jorden. Ja, hoppa trampolin, det är mycket med det sådär. Nå, hur lirar ni då? Det är storartat, vi vet ju en annan som är kapten i övervattensläge sådär. Så nu blir det kvarteret Elefanten mot Myggan 2, Myggan 2 lirar mot Kameleonten, Kameleonten tummarna på killarna sådär. Det är mycket med det sådär. Du vet, man måste hålla långa föredrag om skottteori och krålpraktik sådär. Hur man placerar en liten varsam tryckare på motståndaren utan att domma märker hon sådär. Så måste man lära killarna sig skilja på motståndarnas kalle och bollen. Det är mycket med det sådär. Inte bara hoppa direkt i dricksvattnet och sätta sig på första bästa halvbacken där. Nej, man måste lira liret och spela spelet och båda på där. Vara oschysst med schyssta medel. Det är mycket med det sådär. Måste man gå in för långrökare och sådär. Bakåtsmältare, kramtryckningar, infixningar, två bollar rätta ögonblicket sådär. Två bollar? Ja. Varför just två bollar då? Ja, hur fan så ska man kunna vinna om man bara en boll då? Nej, det går ju inte. Det säger till killarna halvtid över lira mot Kameleonten. Det går inte att vinna med en boll så. Alltså, nej, det är riktigt mina mankan på så då. Fick tag i en extra boll och stoppa under simhuvuddraget och skutta ut. Ja. Vad vill du, vad mankarna blir fylligt till vad killarna? Ja, det var ju tråkigt att det skulle gå så för honom och sådär. Ja. Så hoppar de ut och vänder på 18-6 och betvättar om ett enda hagel. Ja, hoppas trampolin, det är mycket med det alltså. Ja, vad stiligt. Ja, visst då. Det var det sprutt på selhundarna. De rodde över vattensläge, under vattensläge och åkte surfing på motståndarna och sådär. Och Lulle och sådär. Han fick väl inte in ett ordentligt tågrepp på en av killarna så han försvann bort under blå horisont. Och Bostis, han fick väl inte in tummen och pekfingret rakt i dörken på fiendebanken så han försvann under ytan. Rena stickkontakten. Och Mankas, han låg och flöt som en stor stöd i spärrman långt framför målet. Och så när han kom mitt framför målet så fick han väl inte tag i extra boll. Och så var han bara direkt i mål. Nej, plankan så. Osis som vanligt. Osmak. Ja visst, men greven som låg och flöt tomning på en trött vänsterytare, han fick väl inte tag i återstöd så något. Så var det klippt och skurat och stoppat och insikt i kanterna så hör man viska så. Ja, hoppas trampolisen, det är mycket med det här. Ja, men det nästa vecka blir det ännu bättre. Då hoppar själv in i gänget så. Nästa vecka? Ja. Varför inte för nästa vecka då? Nej, det vet jag, ska lära mig simma först så.